Hur många procent av rektangens area är färgad? Så vi ska titta på de blåa då. Men innan vi kan göra det, det ser ut så här. Arean av rektangel. Så det här med arean av halvcirkel. Eller den vita. Så kan vi få arean av det färgade. Så. Är lika med arean av färgade. Okej, så vi tittar först på arean av rektangeln. Vi har basen gånger höjden. Basen är 2,8. Multiplicera med höjden är exakt samma som här. Alltså halva diameter. Förlåt. Halva diameter och det är 1,4. Och då har vi kvadratcentimeter. Och det är det. Förlåt, det pressar lite där. 2,8 multiplicera med 1,4. Så har vi 3,92 kvadratcentimeter. Då tar vi arean av halvcirkel. Så har vi radian uppe till 2 gånger pi dividerat med 2. Radian är 1,4 uppe till 2 pi dividerat med. Så får vi 1,4 upp till 2. Så får vi 1,96 dividerat med 2. Så blir det 0,98. Så 1,96 pi dividerat med 2 är lika med 0,98 pi kvadratcentimeter. Nu ska vi få bort den. Så har vi skillnaden mellan dem. Så har vi arean till blåa. Så får vi 3,98, 92. Så det är 0,98 pi. Det var det. Så hur många procent är det? Så har vi 3,98, 92. Varför 98? Så det är 0,98 pi. Dividerat med hela då, 3,98, 92, förlåt. 3,92, så det här med 0,98 pi. Så vi dividerar med 3,92. Så ser vi 0,21. 4, 6 eller 5. Och det är ungefär 21,5%.